Bra tjejen. Hej! Som en uppföljning till mina samtal med Jeppe Strid har jag också intervjuat 3 av de instruktörer. 3 av de väldigt många instruktörer som Jeppe har utbildat genom åren. Det är Linda Eklund, det är Berra Breski och det är Lena Högfeldt. Jag har pratat med dem och försökt få fram lite av deras bakgrund, hur de tänker, vad de känner för utbildningen som de har gått och hur de har gått vidare. Hej Lena! Hej! Hej! Vad kul att få vara här och hälsa på och titta på vad du gör med din, som jag uppfattar det, lyckliga och lydiga hund. Vi ska prata lite grann med dig eftersom du ju är utbildad av Jeppe som instruktör en gång i tiden. Men först, jättespännande, du har ju varit iväg på EM. Ja, det har jag. Inom vad? Och hur gick det? Ja, hur gick det? Men det gick väldigt bra. Jag har haft förmånen att få representera Sverige i European Retriever Championship här i Italien för 2 veckor sedan. Där det är Europas 30 mest meriterade hundar. Ställde upp på ett field trial som det heter, som är på en fågeljakt. Det var ett prov som gick över 2 dagar och till slut så lyckades vi faktiskt stå på pallen och bli 2. Wow. Så det var ju fantastiskt roligt. Grattis. Ja, tack. Och var det med den här? Det var med denna lilla damen, Hej, du. som är väldigt förtjust i alla människor när man pratar med henne. Lena, du är ju känd inte bara från landslag och EM och tävlingar, utan du har ju Game Hunters Gun Dogs kennel och utbildningscenter kan vi väl kalla det. Och du är känd från slott och gårdar där du är ute och rapporterar och du tränar en massa hundägare. Men vad jag har förstått så är du också en gång i tiden utbildad av Jeppe. Kan du berätta lite grann om det? Ja, jag hade förmånen att få träffa Jeppe med min första labrador. Jag hade haft en hund sedan tidigare. Och då är vi 20 plus år tillbaka. Så jag tror det var 02, så länge sedan är det. Och gick med min lilla valp där och fick då frågan av Jeppe om jag var intresserad att gå en 2-årig instruktörsutbildning. Och det där tyckte jag lät jättespännande. Har ju hållit på med djur tidigare, hästar, var ungdomsledare. Så det där med utbildning och coaching av människor har alltid legat mig varmt om hjärtat. Och även professionellt i mitt jobb idag. Men hur var Jeppe då som utbildare av instruktörer? Jag skulle säga att Jeppe är rätt så hård. Han är ju tydlig vad han tycker är bra och vad han tycker är dåligt. Men samtidigt så lägger ju ett väldigt stort förtroende på oss som hjälpare ganska tidigt. Så du får ju prova dina egna vingar. Och det är ett sätt som passar mig. Och du får ju en direkt feedback på ditt sätt att både prata med de som går kurs men även då i efterhand i och med att du ser ju om de som går kurs för dig utvecklas och du får också direkt feedback och coaching av Jeppe, vilket jag uppskattar det väldigt mycket. Ja, för du har ju själv utbildningar, berätta. Ja, i samband med att jag och då en väninna till mig som heter Annette, vi gick samtidigt hos Jeppe. Så vi startade faktiskt först vår egen gemensamma hundskola som hette Ellas hundkörskola. Numera sedan 7-8 år tillbaka så kör jag på egen hand. Men så vi drev det tillsammans under många år och har ju då utbildat, jag räknade efter, jag tror vi har haft i alla fall över 1000 ekipage sedan dess. Wow. Så det är några stycken. Och då är det, du tänker på samma sätt, det är hundägarutbildning primärt, men även hundar? Ja, det är det. När vi startade vår hundskola, eller som vi kallar det då, så har vi faktiskt vi utarbetat vårt eget lilla körkort. Så att Golly.
Vårt diplom som vi som alla fick var faktiskt i form av ett litet körkort. För det är så vi ser det. Vi utbildar ägarna till att kunna hantera sina hundar. Och till mångt och mycket så handlar det ju om att anpassa träningen för framför allt människan. Men också att utbilda hundarna. Det tycker jag är jätteviktigt, så att man hittar ett gott samarbete. Och om man tittar in på din informativa och trevliga hemsida Game Hunters, så ser man ju att mycket av, ska vi bara släppa förbi en bil här, mycket av din filosofi bygger och grundar sig i ungefär samma som Jeppe och Hundägarskolan. Berätta lite grann om det här med vikten av, som du tycker då, vad jag förstår, att kunna sätta gränser. Ja, men väldigt mycket, vad ska jag säga, hundarna brukar jag säga, de gör vad de tillåts göra. Hunden är ju människans bästa vän, tycker jag. Men det gäller också att vi utbildar våra hundar till att göra det vi vill att de ska göra. Så att vi hittar det här samarbetet mellan hunden och oss själva. Och i grunden är det ett tydligt ledarskap och massor med kärlek. Ja, för du arbetar ju verkligen med dina hundar. Så vi har ju hört om EM, men du arbetar ju mycket ute på fältet i jaktsammanhang. Ja, men det gör jag. Och som sagt, jag har ju haft ett flertal hundar själva som jag har tävlat högt upp i klasserna. Och det kan man inte göra om man inte har ett gott samarbete med hunden. Men det behövs ju också ett tydligt ledarskap. Där ju jag måste kunna lita på att min hund gör vad den blir tillsagd. För det är ju etiskt utifrån att vi jagar. Och det viltet som vi då skjuter, det behöver ju komma hem. Bra, tack. Avslutningsvis, jag tolkar det som att du ångrar inte bakgrunden med utbildningen hos Jeppe och Hundägarskolan. Det gör jag absolut inte, utan det har lagt grunden till mycket av mitt sätt att se på träning av hundar. Men framför allt också att se på träningen av människorna. Att hur kan jag lirka, hur kan jag beskriva, hur kan jag synliggöra för de olika människorna så att de kan hantera sin hund och framförallt kunna läsa den individen som de har köpt. För alla går inte att träna på samma sätt. Okej, stort tack. Tack så jättemycket. Tack. Jaha, välkommen hit Berra. Stort tack. Berras hundägarskola som du driver en bit uppåt i Skåne. Du är på besök här hos Jeppe och jag lyckades ju då fånga dig och tycker det ska bli spännande att få prata lite med dig. Vad är du i hundvärlden? Ja, vad är jag? Jag skulle nog kalla mig för en hundinstruktör. Jag driver, som du själv sa, jag driver Berras hundägarskola. En liten verksamhet som vi har precis utanför Tollarp. Och du har gått och utbildad av Jeppe? Ja, det stämmer. Jag började någonstans, ska vi se, 2003-2004, så är det snart 20 år sedan jag gick min första kurs hos Jeppe. En liten Jack Russell vi hade på den tiden. Var själv inte jätteduktig och fick börja från grunderna och liksom behövde verkligen hjälp med min hund och köra ganska långt. Vi bodde i Klippan på den tiden så jag körde 1 timme för att kunna gå på Jeppes kurser. Men det gav mig så otroligt mycket och vi kom så långt på den kursen så då fick man ju också mer smak att man ville börja rätt från början. Så vi köpte en hund kort därefter, en tysk jaktare. Jag köpte en hund till som jag började med som valp här. Och efter jag hade gått med 2 hundar så tyckte väl Jeppe att jag hade gjort vissa saker ganska bra. Så då började han försiktigt fråga om jag kunde vara intresserad av att börja som instruktör här. Så det gjorde jag någonstans runt 2007 tror jag började som instruktörsledare. Okej. Men hur fungerar det? Hur blir man? Du var inne på det, så frågade Jeppe, men hur blir man instruktör? Ja, Jeppe har ju ett väldigt speciellt sätt att utbilda instruktörer som jag har gjort allt vad jag kan för att ta efter. Det är att man kan inte söka sig till utbildningen. Den kostar ingenting, så det är aldrig någon affärsidé. Det finns aldrig något initiativ eller något incitament för att ta in så många elever som möjligt. Utan han har helt enkelt jobbat på ett sådant sätt att han har sett att här är någon som är duktig och som kan bidra, som kan hjälpa till i verksamheten. För att hans hjälpinstruktör är ju såklart en stor del av varför han kan ha det tempot på kurserna som han har.
Då brukar man kunna få frågan då om han har känt att det är någon som kan bidra i verksamheten. Rent generellt, i Jeppes 3 olika kurser där, som avslutas med löshundskursen, så är det ju ofta väldigt många ekipage. Ja. Hade man kunnat göra det med 1 eller 2 på plan, alltså instruktörer? Eller? Nej, man måste vara ett rejält gäng. Alltså, saken är den, i en kursverksamhet så har man ju nästan alltid ett stort monster man jobbar mot. Och jag brukar kalla det momentlydnadsmonstret. Det är att hundarna lär sig att nu är det på en kurs, nu beter vi oss på ett visst sätt. Och ska man kunna ha den kunskapen och den relationen med sig hem på hemmaplan när det inte är lika strukturerat och du vet inte vad det kommer för störningar, då måste du jobba på ett sätt där man hela tiden jobbar under väldigt stora störningar. Och det enda sättet man kan få det är ju att jobba med grupper där man har ganska mycket hundar och man har olika hundar och det händer mycket saker hela tiden. Men för att kunna hantera en sån grupp, då måste man vara ganska många som hjälper till på plan samtidigt. För att alla håller kanske inte riktigt samma tempo, någon behöver lite mer hjälp. Så en väldigt viktig del i både Jeppes verksamhet som jag har sett här, men också i min verksamhet där jag också hjälpinstruktörer, att man kan skicka ut någon en och en, inte för att de inte ska störa gruppen, utan för att de behöver individuell hjälp. Och det blir nästan som en liten privatlektion mitt under kursen. Var det ditt mål att bli eller driva hundägarskola också när du började? Bra fråga. Jag tror egentligen inte det. Eller nej, det var det inte. Utan jag tror det är lite så här, du vet, man gillar det som man kanske blir bra på. Och den hjälpen jag fick här, jag var absolut inte bra när jag började. Så jag tycker det är en styrka också mot mina kurser att jag vet hur frustrerande det kan vara innan polletten har trillat ner. Men sen när det började gå bra och det började rulla på, då vill man göra det mer. Och då köpte jag fler hundar och då blev intresset större och då ledde det ena till det andra. Så när jag började som elev här så var det för mig för att fördjupa mig i hund och hundintresset och träningen av mina egna jakthundar och så vidare. Det var absolut inte med målsättningen om att starta en verksamhet. Men när jag kom i slutet och sista halvåret på min utbildning här, då började jag kanske känna, men kanske någonting ändå att testa. Då köpte vi och min sambo precis en liten gård vid det läget, så då fick vi också de praktiska förutsättningarna för det. Så då började vi, och nu i augusti hade vi faktiskt 15-årsjubileum, så vi har kört vår egen verksamhet i 15 år nu. Hur mycket i procent liknar din utbildning av hundägare Jeppes utbildning? Ja, det är en bra fråga. Svårt att sätta exakta procent. Man kan väl säga så här. Grundteorin, alltså hur en hund fungerar, hur vi jobbar, hur vi tänker, vad som krävs för att lyckas med en hund. Allt det där, basen är ju densamma. Det är det jag har fått härifrån och det är som jag har fått bevisat så många gånger om att det fungerar. Sen kan man väl säga att allting som bygger på det och utförandet av det, tror jag faktiskt vi skiljer oss ganska mycket. Jag tror jag förklarar saker och ting på ett ganska annorlunda sätt till Jeppe gör. Även om vi förklarar samma sak så tror jag vi har olika sätt att lägga upp pedagogiken. Jag tror jag lägger kanske lite mer tid på att fördjupa mig i vissa saker, medan Jeppe är kanske lite mer rätt fram ibland. Går det att kopiera Jeppe? Man kan försöka. Jag har aldrig försökt, men jag tror att jag har försökt. Men jag tror inte det är möjligt, nej. Han är ju en väldigt färgstark karaktär och tror jag nog också mycket det som har bidragit till hans framgång i kursen. För att det är inte bara kurs, det är faktiskt som du själv som har gått kurser, det är rätt mycket underhållning också. Det är rätt roligt. Ja. Det var en bra beskrivning, att det är underhållning faktiskt. Så har jag inte riktigt tänkt på det, men även om jag har skrattat många gånger. Ja, man gör ju det. Man kan ju bjuda på sig själv. Har du själv hjälpare eller hjälpinstruktörer i din verksamhet? Ja, jag har haft det till och från. Vi har något år haft lite mindre kurser när vi fick barn och vi hade lite olika hemma och så vidare. Så då har jag inte velat ta in någon för att jag har inte riktigt kunnat erbjuda och garantera att vi kommer att köra kurs hela tiden. Men jag har utbildat ett litet gäng och nu kör vi kurser lite mer regelbundet igen, så har vi det igen. Vad är det svåraste med att utbilda hundägare? Hundägaren är det absolut svåraste. Och det är en liten detalj som är lätt att missa. För att om man tittar på att träna en hund så måste du kunna hunden, måste ha känsla för det och allting liksom. Och det är inte lätt på något sätt. Men när du kommer över i en instruktörsverksamhet eller hundägarskola, då det låter kanske lite nonchalant, men det är inte hunden som är utmaningen. Det är människan som är utmaningen. Så det svåra här att vara en hjälpinstruktör hos Jeppe, nivån på hundkunskapen hos de här människorna är så pass hög redan. Svårigheten och utmaningen är att lära sig hantera alla sorters människor man träffar på.
och få dem både att känna sig trygga i situationen men också krypa ur sitt skal ibland och ta de stegen framåt. Det handlar allting om att kunna förklara vad man ska kunna göra men också hantera lite den emotionella biten. Folk har ju ofta en bild av vad de är för sorts av hundtränare och så vidare och ibland behöver de tänka om och det är inte alltid så lätt. Varför tror du att Jeppe har blivit så pass framgångsrik? Han har ju mycket folk på sina kurser. Vad tänker du? Jag tror att han har en unik egenskap, eller en kombination av egenskaper. Det finns duktiga teoretiker. Det finns människor som har läst sig mycket om hund och vet mycket hur hund borde fungera och så vidare, men har väldigt lite förmåga att visa det praktiskt. Det är en del av instruktörsvärlden. Sen finns det ett litet gäng, men ändå en betydande skara som är otroligt duktiga med hund, men vet inte riktigt varför. Alltså jag brukar kalla det för naturbegåvningar. De har en känsla för att alltid göra rätt. De har förmåga att alltid stå på rätt ställe, hantera hunden, läsa hunden. Men de vet inte riktigt varför det är så. Och det gör att de har jättesvårt att förklara det för någon annan. Så bara för att du själv är en jätteduktig hundförare innebär det inte automatiskt att du är en duktig instruktör. För att om du inte vet vad du lyckas med, då vet du heller inte vad du ska lära ut. Jeppe har en unik förmåga att, jag tror säkert du känner igen det från hans teoretiska resonemang på kurserna, en unik förmåga att bryta ner allting till små beståndsdelar. Varför gör hunden så? Varför reagerar han det? Om jag trycker så här, om jag går där, om jag berömmer så, om jag ändrar tempot så, vad innebär det? Det finns liksom en djup teoretisk bakgrund i allting och varför det fungerar, kombinerat med det praktiska. Och det har jag aldrig sett någon annanstans. Inte till den nivån där det verkligen finns en röd linje med inte bara saker fungerar utan också varför de fungerar. Och jag tror när du har den bakgrunden och förklarar den för någon så är det också mycket enklare för dem till att förstå hur man gör och komma rätt. För att då handlar det inte om bara gör så här utan det är också varför du ska göra så här. Men där ligger ju en del av kritiken mot Jeppe att han har ju ingen utbildningserfarenhet, alltså egen utbildning. Han har ingen forskning som han har utfört eller vetenskapligt stöd, utan han bygger på sin egen erfarenhet. Absolut. Räcker det? Ja, om du kan dra rätt slutsatser från det. Ja, absolut. Om man tittar alla kurser han har haft här och alla hundar han själv har haft och så vidare, där finns det inte forskningsrapporter som man sammanställt det. Men jag har aldrig träffat någon som har dragit så många slutsatser av sina egna erfarenheter och sen kunnat formulera det till vad som gäller för även i andra situationer. Så för mig, det är inte akademisk forskning, men någon form av forskning är det nu. Bra. Och med det bara, stort tack för att du kom hit. Jaha, det är duktig tjejen. Ja, duktig. Hallå där Linda. Hallå. Det där ser väl jättebra ut. Tack. 8 månader aska. Precis. Ja, fantastiskt. Får jag lov att ställa lite frågor till dig? Vi går lite i lä där borta vid bilarna. Så. Okej. Ja, Linda, nu har jag ju fångat dig efter att du har gjort en liten övning med aska här. Och det ser ju jättebra ut, ska jag säga, som inte är expert. Tack. Vi ska prata lite grann om din bakgrund som elev hos Jeppe Strid och sen vidare som hjälpinstruktör. Men först, jag ser ju dig ofta i Dalby, för jag bor ju där också. Och jag ser att du kommer med dina forstar och din nu aska här. Och det ser ju fantastiskt trevligt ut när du är ute och går med hundarna och rastar dem så. Vad är hemligheten? Ja, det är först och främst såklart grundlydnaden. Sen ligger det en hel del jobb bakom. Massor med kärlek och motivation. Och sen så såklart konsekvens, tydlighet, mycket grundträning. Ja, och hur många hundar har du haft förresten? Jag har nu haft 6-7 hundar nu, sen jag började hos Jeppe. Ja. Och när du började hos Jeppe, hur länge sedan var det? Jag började som elev för det är över 20 år sedan nu, 22 år sedan tror jag. Ja. Men du gick först grundkurs så att säga och sånt själv med hundarna eller? Precis, då började jag med helt andra raser. De första 2 hundarna jag gick hos Jeppe med, det var en Shetland Sheepdog och en Berner Sennen. Men under tiden hos Jeppe så kom jaktintresset fram och då blev det min första forster också. Ja, jag har sett dig mycket med forsterhundar ju, så att både på fältet och i byn så att säga.
Tränar du själv? Har du gått vidare eller vad har hänt efter att du blev hjälpinstruktör? Efter jag blev klar hos Jeppe så har jag ju själv dragit igång egna kurser. Lite grundkurser, apporteringskurser, men framför allt så tränar jag stående fågelhundar och apporterande hundar. Eller rättare sagt, jag tränar deras matte och husse för att bli bättre jägare. Ja. Och tillbaka till när du blev, eftersom vi pratar om hundägarskolan och Jeppe Strid så att säga, när du blev hjälpinstruktör. Det är ju inte alla förunnat att få bli det. Jag har ju själv gått där och velat få frågan, skojar jag lite om. Men hur gick det till? Ja, det var ju efter jag hade gått mina grundkurser med 2 av mina första hundar då. Så frågade Jeppe om jag var intresserad av att fortsätta som lärling och utbilda mig själv ännu mer. Och vad tror du, liksom, vad såg han hos dig då? Ja, men det har jag frågat och jag tror det har att göra med både såklart att man kanske har en viss känsla för att träna med hundar, men då även att kunna hantera människor och prata med människor. Och, ja, det är nog det sociala också där. Jeppe är ju känd för att vara lite kontroversiell och kan vara lite tuff och säga exakt vad han tycker om människor. Och vissa klarar inte det. Vad har du haft för känsla kring det? För rent personligen så när jag går och lär mig någonting så vill jag ha raka svar. Och, ja. Och det får du där? Absolut. Hans har ju 3 sorters kurser där, eller 3 olika kurser. Grundkursen och fortsättningskurs och löshundskurs. Har du liknande upplägg när du har kurser eller är det något helt annat? Nej, jag har helt annat. Det är, mestadels så är det fältkurser då för stående fågelhundar. Men för var gång jag börjar en sån kurs så kör vi alltid igenom en grundlydnad på en liten stund för att få hunden i hand. Så lydnad-biten, den är generellt? Den måste finnas på jakthunden också? Absolut, oavsett vilken ras. Så för att kunna jobba tillsammans och jobba vidare så är grundlydnaden A och O. Och framtiden, hur ser det ut? Ska du ha mer jakthundskurser eller ska du... Jo, men tanken är så fort det blir tillfälle så är det ut på fälten igen. Grundkurser för stående fågelhundar och då även för apporterande hundar. Ja, du har ju gått över här på Aska också nu, så det är mycket mer med apporterande då. Så att, Precis. Det ena behöver inte utesluta det andra. Nej, det är rätt. Okej, med det tackar jag dig Linda. Tack så hemskt mycket för din tid. Tack!